är 40 sekunder kvar när Timrå i numerärt överläge och Vjerko kommer att få skjuta igen om han vill. Det har han gjort med glädje och ofta i finalspelet. Skickar han in fjärde kedjan och spelar powerplay här. Här står man och egentligen bara väntar ut. Det är 20 sekunder kvar. Boys Rotevall åker runt. Det är ingen som överhuvudtaget är intresserad. Ja, för många spelare på isen. Ja, det är ju massor av spelare inne på isen. Men det tror jag domarna inte bryr sig om just nu. Man låter tiden ticka ut. Timrå är klara för SHL. Timrå har besegrat Björklöven. Och har gjort det med allra tydligaste klarhet. 5-0 i den avgörande matchen. 4-1 i matchserien. Och Timrå var klassen. Bättre än Björklöven. Skickligheten, kvaliteten och Jonathan Dahlén i laget tog laget upp till SHL. Ja, men det är bara att gratulera från Kent Nöbben Norberg som har byggt det här laget på ett fantastiskt bra sätt. Tränarteamet med Fredrik Andersson och Ante Karlsson i spetsen som har lett laget. Och sen har vi ett par legender stående på läktaren där som naturligtvis gläds med sina forna lagkamrater. Och, ja, det är ett komplett bygge han har fått ihop när han fått in alla pusselbitar. Jag tycker verkligen att de har lyckats fullt ut. Men den största av dem alla i hemmalaget är Jonathan Dahlén. Jonathan, hur känns det? Fast med grabbarna. Så. Håll det kort. Men just det här, du åkte hem, du stannade för det här. Hur skriver känslorna? Ja, jag vet inte. Just nu så jag, det går aldrig att säga så här direkt in på. Men alltså den här gruppen, den är ju ja, helt otrolig. Och med boys i spetsen och alla. Jag menar, Bojan, han har tagit hand om mig sen min första träning. Jag var 16 år och står här och firar med han en andra gång. Det, och alla andra som jag krigar hela säsongen. Och, nej, det är häftigt. Det är rätt stora siffror ni vinner med. Ja, det är viktigt att vi gick upp. Vad säger du nu? Vad händer för dig nu? Spelar du Timrå i SHL? Ja, jag ska fira nu. Nästa år då? Det vet jag inte. Nu ska jag bara fira. Stort grattis! Tack! Fredrik, när ni gick upp i Karlskrona, du sa efter matchen att det är den bästa dagen i ditt liv. Hur rankas det här? Ja, det här är lika högt. Det här är en helt fantastisk dag också. Ja, det är helt otroligt att killarna har gjort den här säsongen. Jag är så oerhört stolt. Är det bara killarna som har gjort något bra? Nej, det är inte bara killarna. Det är hela ledarteamet, det är hela Timrå IK och hela organisationen som har satt från Jonas i spetsen som leder det här laget i de här tiderna som vi är just nu. Och de har gjort det fantastiskt bra. Jag är så oerhört stolt att få vara en del av det här. Du och Kent Nöbben Norberg har lagt upp en plan hela säsongen. Ni vinner ju serien, ni går igenom slutspelet. Relativt enkelt kan man tycka. Varför? Nej, men det är som du säger här. Vi har satt ihop ett lag. Nubben har satt ihop det laget för att vi skulle vara slagkraftigare när det gällde som mest i det här slutspelet. Och det visar killarna här med den rutin. Många av de här besitter och varit med i sådana här lägen förut. Så att alla liksom har gjort sin roll till 100% och då blir det här resultatet. Vi pratar om hela ditt ledarstab. Ni är ju ganska många som har jobbat på det här. Absolut. Vi har från Sandra som nu är fystränare, nu har varit här i 2 år. Vi har Öss som har varit med många gånger som här. John Westin, vi har Kicke, vi har Christian, vi har Ante, det är jag, det är Nöbben, det är så oerhört många. Och inte minst våra målvaktstränare som har gjort ett fantastiskt jobb. Tack ska du ha, Fredrik, grattis. Tack, tack. Ja, vi står direkt med Jens Löke. Jens, ja, vad säger du om den här känslan? Det är helt obeskrivet. Det är så underbart. Så jag får fan nästan inte fram några ord. Det är helt underbart. När började du känna idag att det här går vägen? Det var sista 5 minuterna då kände jag att nej, det här är fan klart. Alltså, det här har vi spikat igen. Det är en helt fantastisk genomförd match idag. Det är helt underbart. Ni har ju snackat hela tiden om den här stämningen i gruppen. Kan du beskriva gruppen? Liksom? Vad gör er unika? Ja, alltså, alla är verkligen med alla. Och alla känner sig liksom så jävla in i den här gruppen. Jag vet, det är så svårt att beskriva, men det är en av de absolut bästa grupperna jag har tillhört. Det är helt fantastiskt att få jobba med de här varje dag. Det är helt underbart. Du har spelat med Jonathan Dahlén hela säsongen. Du har haft en underbar säsong du också. Men beskriv Jonathan och hans styrka, liksom, vad han betyder för den här gruppen. Han är helt fantastisk och han har varit en helt fantastisk kapten för oss i år. Och verkligen, vi har gått i bräschen match efter match. Och nej, han är helt underbar och han betyder så otroligt mycket för oss. Vad händer nu då?
nu blir det åka om. Stort grattis. Tack, tack. Kent, sätter ord på dina känslor. Det, jag vet inte. Det var en speciell säsong. Det var mycket upp och ner. Upp och ner har det inte varit, men det har ju varit en väldigt speciell säsong. Och vi hade som målsättning när vi började i maj att gå till SHL. Ja, kanske lite osvenskt eller vad man kan säga, och säga det direkt när vi startar, men jag jobbar ut efter det, och tränarna, alla ledare, spelarna har gjort ett fantastiskt jobb, och det är en helt magisk grupp vi har, så jag måste säga det. Jag håller på sen 97 har varit ledare och tränare, men den här gruppen, det är liksom, det är något helt magiskt med dem. Kan du beskriva vad det är som är så magiskt? Vad tar du? Kan du beskriva vad det är som är så magiskt med gruppen? Nej, men jag säger det, jag har spelare som Hugo Reinhardt, Johan Lindholm. Jag menar, de har inte varit högre upp än fjärde femma på hela säsongen. Har aldrig gnällt, de kommer hit varje dag, kör hårdast utav alla, och det är så fantastiskt kul för deras skull också att de har fått utdelning här på slutet. Och de liksom sätter nivån i sån här gruppen då, och de är enormt omtyckta av de andra killarna. Så att, det som jag säger, det är en fantastisk grupp, fantastisk. Dina andra framgångar i hockeyvärlden de senaste 20 åren, du har mer gått upp tidigare. Vart rangår du det här situationen, det här laget? Det är nog det roligaste året jag haft. Det har varit inte bara för att vi har vunnit mycket, men det har varit liksom både på, eller framförallt runt omkring. Vi har haft en underbar stämning. Det är roligt att komma hit varenda dag, och det tror jag liksom, det har vi haft i Timrå under rätt många år, men den här gruppen är alltså helt fantastisk. Nu får ni ta emot medaljerna. Vi ska göra det. Tack. Ja, för nu är det dags för medaljceremonin, och den kommer att ledas av Gabriel Monidell, vd för Hockey Allsvenskan. Innan vi delar ut medaljer, pokaler och pris, så vill jag ta några korta ögonblick bara om säsongen. För det här har varit en säsong som ingen annan. Och jag vill rikta ett väldigt, väldigt stort tack till alla de som har gjort det möjligt för oss att kunna genomföra hela säsongen. För det fanns de som trodde att vi inte skulle klara av det. Men vi knöt näven i fickan, klubbarna, ligan och alla, och sa att det här ska vi klara av. Och tillsammans har vi gjort det. Och det känns väldigt, väldigt skönt, och för det är jag väldigt, väldigt tacksam. Och det är alla ni spelare, ledare, kontorspersonal, styrelser, matchdagspersonalen, alla ideella som finns runt klubbarna, domar och domarledning, förbundet och inte minst säkerhetsapparaten som har hjälpt oss med de verksamhetsprotokoll vi har under den här säsongen, som har gjort att vi kunnat genomföra hela den här säsongen. Och jag vill också rikta ett speciellt tack till alla de som inte är här, publiken. Jag förstår att det har varit tråkigt, trist och tufft att inte kunna förfölja sina lag på arenan så som man vill göra, och sjunga och heja fram sitt lag till seger. Jag önskar inget annat än att när vi drar igång serien igen den 24 september, att vi verkligen kan få se er här på alla läktare. Men det som ni har gjort istället med soffbiljetter, swishbiljetter, kampanjer och allt annat har varit helt fantastiskt att se. Och på många sätt också helt avgörande för att vi och klubbarna ska kunna genomföra hela säsongen. Så hatten av, allt jag bara kan, till alla fantastiska supportrar där ute som stöttar sina lag. I en finalserie så står lagen ofta i fokus, men vi har också våra domare. Som jag vill ska komma fram här och få blommor och plaketter. Så gärna Daniel, Jimmy, Fredrik och Rasmus. Jättebra jobbat. Tack så mycket för en fantastisk finalserie. Björklöven, jag förstår att det känns jättetungt nu. Det är inte lätt att gå igenom en grundserie och ett slutspel. Det är 14 lag och alla kämpar om samma sak. Men jag är helt säker på att när det går lite tid så kommer ni kunna blicka tillbaka på den här säsongen ändå med stolthet över vad ni har gjort och de prestationer som ni har genomfört tillsammans. Från min synvinkel, hör ni hela Umeå bakom er, så tycker jag att framtiden i Umeå och i Björklöven ser väldigt ljus ut.
Jag får be lagkapten Fredrik Andersson komma fram och ta emot era silvermedaljer. Fredrik Andersson, lagkaptenen i Björklöven, som ska dela ut silvermedaljerna då till Björklöven. Ja, det är ju, han får ju sköta prisutdelningen nu med tanke på de restriktioner vi har. Vi såg samma sak i SHL för några dagar sedan. Och sen är det väldigt, väldigt snyggt när vi ser lite grann utanför bild där att Björklövenspelaren åker då fram och gratulerar samtliga Timrå-spelare efter mottagen medalj. Olle Liss var det som tog det initiativet, åkte ut och nu ser ni en väldigt härlig scen på något sätt. Här är alltså ett motståndarlag som har blivit utspelade av Timrå, men ändå liksom på något sätt hedrar och gratulerar finalmotståndarna och de nyblivna SHL-spelarna i många avseenden. Ja, men så är det ju. Och det är klart att det känns surt för Björklöven som inte fick chansen i fjol. De byggde ett lag för just den här typen av serier till den här säsongen. Men det är alltid motståndare på andra sidan, och det Timrå har gjort den här säsongen, det är ju full av beundran, för de vann serien skyhögt och har även visat här i slutspelet att de är väldigt svårslagna och bara vuxet, tycker jag, ju längre det har gått. Brown och Virkoch, som känner varandra sedan tidigare, stannar en liten extra stund vid varandra. Och det är klart att det här är, nu åker Björklöven direkt ut till eget omklädningsrum efter deras ceremoni. Wallson är framme, Hans Wallson är framme hos Ante Karlsson för att ge honom en gratulation också, för sällskap av Robert Lahti. Ja, det är klart. Det har varit hård kamp, men det är med ofta väldigt goda vänner vid sidan om, men när man spelar om så här viktiga saker, då håller man på sitt naturligtvis, men när det är över så är man stor och gratulerar motståndarna till seger. Och nu ska Per Kente bygga ett nytt Björklöven till nästa säsong. Vi hörde nedsläpp 24 september om styrt 4 månader. Jag tror Per Kente redan har börjat fundera på det. I och med det så har vi också beslutat att införa ett nytt pris, och det går till slutspelets mest värdefulla spelare. Det är en jury bestående av journalister och experter som nu när det började dra ihop sig till avgörande match har lagt sin röst. Och vinnare utav det första året vi delar ut det här nya priset. Stort grattis, Jonte Dahlén! Slutspelets mest värdefulla spelare, Jonathan Dahlén. Ja, det var väl en av de enklaste besluten att fatta vilken spelare det var som skulle få det priset. Det finns de som säger att det är en bättre känsla att gå upp en division än att vinna SM-guld. Ni får väl se till att vinna nästa år så kan ni jämföra. Det här har verkligen varit er säsong. Ni gick igenom grundserien, blev dominanter. Och även om slutspelet innehöll tuffa matcher mot AIK, Västervik och nu mot Björklöven, så står ni ändå här nu som värdiga vinnare. Jonathan Dahlén, du får komma fram igen och dela ut guldmedaljer till hela ditt lag. Jonathan Dahlén som tar sällskap av Jeremy Boys Rotevall, kulturbärarnas kulturbärare, som alltså tog hand om Dahlén när han var 16 år och tog sig sina första skär i A-laget. Boys Rotevall och Dahlén kommer att dela ut guldmedaljerna till Timrå, som alltså har 4 spelare kvar från 2018 som gjorde den bragden då. Och som är kvar, det är Hardegård, Jakob Olofsson, det är Boys Rotevall och det är Jonathan Dahlén. Ja, det ser man vilken stor omsättning det är på spelare från år till år. Hur man får bygga lag, inte lätt att vara sportchef nu för tiden. Men Nubbe Nordberg är en av de mest rutinerade i den branschen och har byggt det här laget på ett väldigt, väldigt bra
och vinstgivande sätt måste jag ju säga. Och Fredrik Andersson som alltså två gånger som spelare har varit med att föra upp eller hålla kvar Timrå i högsta serien och i via kvalspel och två gånger nu som tränare har gjort om den bedriften. Ja, jag står här med Fredrik Andersson. Fredrik, ta oss igenom tankarna just nu. Ja, det är tomt för man hajar inte riktigt att vi inte ska spela tillsammans igen. Den här gruppen som vi har haft hela säsongen. Man hajar inte riktigt att om 2-3 dagar så kommer man inte se några av dem för resten av livet. Men så är det. Så är det i hockeyn. Just den här säsongen, med allt som ni har gått igenom, vi blev utslängda ur den arena med snöklad, det har varit spelanklagelserna som ju visar sig vara något helt annat och det har varit stormar kring er och mycket att hantera, förstår jag. Ja, absolut. Vi har gått igenom ett helvete i vissa stunder, men vi har kommit ut starka varje gång och vi har hållit ihop gruppen och jag älskar varenda en av dem som är med i vårt lag och det bara känns konstigt bara. Just det här, nu när finalen är slut, hur har sviterna varit egentligen? Hur har ni mått under de här matcherna? Ja, men det har varit tufft, det är tufft. Slutspel är tufft. Vi matcher nästan hela tiden och nu fick vi ett uppehåll där. Båda lagen var sjuka och man mådde dåligt. Och sen, men det är bara att köra på. Lika för båda, men Timrå gjorde det bättre. De var ju bättre laget, så det är bara att gratulera. Det är bara att kolla resultaten. De grymma spelare har de, så vi nådde inte riktigt fram. Tack Fredrik. Ja, tack. Jakob Johansson, målvakten. Hur känns det? Ja, underbart. Jag vet inte. Det är svårt att finna ord för just nu. Det känns grymt helt enkelt. Du har kommit hit för just att vara i den här situationen. Ja. Har säsongen motsvarat dina förväntningar? Ja, absolut. Det har ju varit en grym säsong hela säsongen igen. Och vi har spelat hur bra som helst genom hela säsongen och hela slutspelet. Och vi är så jävla värda det här. Så nej, underbart. Kent Norberg, sportchefen, säger ju att den här gruppen är magisk. Ja. Vad tycker du om gruppen? Nej, det är så jävla bra gubbar. Vi har hållit liksom så jävla... Det är så jävla bra kemi i gruppen. Alla är grymma. Nej, det är underbart. Jag tror, Jakob, du ska vara där borta. Jävlar. Glädjescener, Henrik Zetterberg finns på plats. Jag tror också Anton Lander står precis bredvid. Två av de tidigare stjärnorna som har varit med i stunder som påminner om den glädje som vi ser när Jeremy Boys Rotevall som har varit så fenomenal i sin roll under finalspelet. Hålla i bucklan, den ger han över till Per Svensson. Ja, han hade gåshud efter förra matchen. Vad har han i nu? Man vågar inte tänka på tanken. Här har ni i alla fall den generation. Årets upplaga av Timrå, klara för SHL. Det är en bild som alla spelare och ledare kommer att ha klistrat på vägen hemma, för det är ett minne för livet. De här kompisarna som gör det tillsammans, de 5, 10, 15, 30, 40 år är någonting som man har knutit samman i den här gruppen. Mästare Hockeyallsvenskan 2020-2021 är Timrå IK. Och det har ju varit ett fenomenalt hockeylag under hela säsongen. Frågan var som ställdes inför året och finalen. Skulle Björklöven kunna hota drömmen hos Timrå? Hans Wallson, coach i Björklöven, han vet naturligtvis
hur det känns nu när han träffar Lars Lindberg. Ja, Hans, vad tänker du så här direkt efter? Nej, men det är alltid en tomhet när säsongen är slut. Vi förlorar och det svider ju alltid naturligtvis. Så att, ja, det är väl det jag säger. Sen vill jag passa på att gratulera Timrå också till en bra säsong och en välförtjänt plats i SHL. Den här finalserien, den har ju varit någonting utöver det vanliga med 20 dagars break. Ja. Hur har det varit för dig som tränare att ha det här finalen? Nej, det har ju minst sagt varit annorlunda naturligtvis också. Men det är som det är, så det är ingenting att skylla på eller något sånt här. Utan det, Timrå har vunnit välförtjänt. Men då, om ni kollar till de grejerna som ni går igenom, ni får på länsskadade här, ni har haft backar som är avstängda, backar som är sjuka och har rejäla sviter som inte kan medverka. Vad tänker du om allt det? Det är som det är. Jag vill inte stå här med massa ursäkter, utan jag vill gratulera Timrå till en plats i SHL, och det är liksom den respekten som hela Björklöven visar. Sen är det tufft. Tack Hans. Tack själv. Ja, Jeremy Boys Rotoval här med mig. Jaha, andra gången du har varit med i Timrå och gått upp. Hur känns det? Det är helt underbart. Alltså, det är så jävla skönt. Och vi är så värdare allihopa, hela laget. Vi har kämpat sen. Vi har kämpat ett år nu. Och idag gjorde vi det. Jag är så stolt över grabbarna. Du pratade om att du var opåverkbara, hela gruppen. Kan du utveckla det? Nej, men det var väl just det efter match 2 där med hur den urartade sig i tredje perioden och sen corona på det här. Alltså, ville vi liksom inte låta det förstöra vår resa. Vi har kämpat ett år för det här och vi bestämde oss. Vi skulle ta dem i 3 raka och det gör vi. Din egen insats, du var ju målproduktion, du var offensiv, du är ju känd som en defensiv spelare. Vad är det som har hänt? Jag vet inte. Jag hade jäkligt kul där ute, jag tror det är det. Sen hade jag 2 kedjekamrater som jobbade som riktiga dårar, så att det var lätt för mig, men kul att få visa sig från den bästa sidan när det gäller som mest. Du var med när du gick upp i Karlskrona, du är med här. Kan du jämföra dem? Ändå saknar publiken, men annars är det ändå lika underbart. Grattis! Tack så mycket. Jag och han som ni har hört redan, men som inte fick vara med ikväll, Sebastian Hartman, fick inte spela hela finalen. Hur är känslan nu? Känslan är underbar ändå. Det är det här vi har krigat för en hel säsong. Sen att jag inte får spela i slutet och vi grejer det. Jag finner knappt några ord alltså. Du fick gå in i båset med några minuter kvar. Eller fick och fick. Jag vet inte, Fredda sa till fokus här nu boys. Men när det står 5-0 och en minut kvar, det är klart som fan vi måste fira. Jag menar, jämför det här med hur mörkt det var efter skadan och ljuset nu. Nu är det rätt ljust igen. Imorgon kommer solen skina och man kanske får ta sig en bärs. Kan du fira med det där knät? Det här knät, här kan jag fira. Stort grattis! Tack! Tack så mycket! Albin, hur känns det? Fantastiskt! Det känns ju jäkla bra. Förklara den här gruppen, alla runt omkring som jag pratar om att den här är ju en magisk grupp. Varför? För att vi har roligt tillsammans. Alla bidrar mest på sitt sätt. Mycket olika personligheter och alla accepterar varandra. Det tror jag är det viktigaste. När du kom till Timrå, det var ju tanken att du skulle ta ett ledande roll och leda laget till SHL. Du har lyckats med det. Varför? Oj, mycket hjälp på vägen. Jag har fått en fantastisk resa i Timrå, en fantastisk roll. Jag får ju stort sett spela allt, hur mycket som helst liksom. Så jag har utvecklats så otroligt mycket och jag är så jäkla glad över att jag har fått den här chansen. Vi får faktiskt mycket beröm för din offensivspel, men det är faktiskt din defensivspel som kanske sticker ut lite extra. Ja, som center har jag alltid försökt att bidra i båda zonerna liksom, så det är så jäkla skönt att äntligen få utdelning för det också. Den här säsongen är slut. Är du kvar i Timrå nästa år? Fansen kommer inte bli besvikna, så långt kan jag säga. Grattis! Tack! Ja, ni har hört rösterna. Det är många som har lite svårt att hitta orden, men Timrå IK är tillbaka i SHL. Vi ska runda av det här. Det finns mycket mer att bjuda på, fler röster. Och såklart också ska vi prata mer om det här Timrå-laget som har tagit sig till SHL. Ja, fansen har nog en ganska stundig dur här just nu och det lär nog bli fler under den här natten i Medelpad.
Ja, välkomna tillbaka till Timrå. Det här är glädjescenerna som just nu sker i Timrå IK. Genom alla fans från Sundsvall och de 2 milen norrut till den här arenan. Det är folk som samlas på parkeringen här utanför. Och här har ni löpsedlarna från lokaltidningen som ju Jonathan Dahlén står redo med ute på isen. Och ja, Mike, Timrå IK till sen. De har varit bäst från början av säsongen. De har ju spelat hela säsongen på en otroligt hög nivå. Mest poäng, en av de bästa, eller kanske två målvakter. Bästa kapten, bästa första kedja. Wow. De faktiskt förtjänar platsen i SHL. Klassskillnad blev det väl ändå till slut? I slutet i den här serien, ja. Sen någonstans under hela säsongen har det här laget varit stabil, rakt igenom. Kent Norberg sa att det går upp och ner. Nej, förresten, det gick inte upp och ner. Det har gått bra hela säsongen. Och det stämmer för Timrå IK. De har haft en plan, de har levererat och de förtjänar det återigen. Så är det. Vi ska kolla till målen som har fallit i den här matchen då och hur de har sett ut. För det blev ju en storseger det här för Timrå som vinner matchen med god marginal. Och det började med Jonathan Dahlén som satte tonen och satte den första punkten. Och det är faktiskt det matchavgörande målet. Det är det första målet. Otroligt viktigt. Sätter tonen på en gång. Det blev också 2-0 mål innan det att vi hade spelat 4 minuter och då var det Erik Valle Valteron med konstmål. Ja, väldigt snyggt mål. Både Weirkosh och Blomqvist som får fram pucken, men sen att slå in den på volley. Toppkvalitet. Skada samtidigt då för Kevin Poulin. 3-0 kom också och då är det Jonathan Dahlén och det här är ju hyfsat läckert. Fötterna går på Dahlén. Han går förbi 2 stycken. Björklöven spelar det och sen lägger upp det till Albin Lundin som mellan benen på Mantler. 3-0 skulle också bli 4-0 där Erik Valli Valteron står för en individuell prestation. Det är 2 rätt snygga mål han gör ikväll. Ja, verkligen. Och det som är ju skickligt här är att han tar sig förbi backen och kan få pucken in mot mitten. Sen får han givetvis studsen med sig. 4-0 blev också 5-0 där Albin Karlsson gör på det här sättet i boxplay. Spel i numerärt underläge så är det Albin Karlsson som i gubbhörnet, det kallar man lågt i bort, gör 5. Här Karlsson som är ju plus minus kung i hockeyallsvenskan i grundserien. Ja, sätter dit den ordentligt. Ja, och det blev klart tidigt. Det fanns ju ingen större anledning att spela det sista powerplay. Det här var ju klart och det är Timrå IK, Jens Löke, Albin Lundin, Marcus Hardegård, Albin Karlsson, Jakob Johansson och Jonathan Dahlén. Den första kedjan som har lett med sig ändå kraft bakifrån i många kedjor. Ett lag som vi har berömt under hela säsongen, Mike, över hur det är byggt av Kent Norberg Norberg. Ja, Kent Norberg alltså byggde det här och han har ju haft en plan tillsammans med Fredrik Andersson och fått stöttning för att kunna få ekonomin. Det här laget är ju inte det billigaste laget som finns i hockeyallsvenskan, snart tvärtom en av de dyra lagen. Men de har haft kvaliteter, spelare har levererat och alla pratar om den här stämningen. Och det är klart att när man jobbar tillsammans på det sättet, man får ju bra resultat. Och plocka in rollspelare, Per Svensson, Jakob Blomqvist, och så Liljevall, sådana som är ledare i sina lag. Det är 3 lagkaptenar att ta in. Men du också nämner ju då killar som är ju på något sätt drömmer om SHL och inte riktigt var det. Per Svensson, alltså han nu kommer ta en plats i Timrå i SHL, vilket han inte kunde göra på något annat sätt på den vägen. Så någonstans där, Blomqvist pratar lika så, kapten. Mm. Alltså Liljevall som tar sig upp till SHL igen. Nej, alltså otroligt väl byggt lag och de går igenom säsongen, inte rent kan man säga, men väldigt, väldigt bra. Mm. Och de blir också en del i en skara av lag som har tagit sig exakt den här vägen. Från Hockeyallsvenskan upp till SHL. 2016, Modo mot Leksand i en av de största skrällarna i det här kvalet som har varit. Brockman Perrit som slår snorpucken och rantarna och trycker in det där 4-3 målet till Leksand. Perre Jonsson, Jonas Frögren och deras Leksand som tog sig hela vägen upp i SHL i en av de största knallarna. Som det här kvalspelet för mig, det är den absolut största skräll i de här serierna av alla. Sen då, Daladans, så var det Mora som tog sig upp i SHL genom en storseger på hemmaplan som Åke Unger var inne på här tidigare under kvällen. Mattias Bromé och många andra som ju vi känner igen från det där laget som det har gått ganska bra för sen. Definitivt, jag känner att jag flyttade till Dalarna de här åren under just den här april månaden. 2018 så har det Vilmos Gallo som ska spela SHL-spel nästa säsong i Luleå för övrigt. Och Jeremy Boys känner igen. Ni ser också Filip Hollander, numera ska han spela i NHL och många andra, Anton Vedin. Vi har Marcus Hardegård, Jeremy Boys, Jonathan Dahlén och Johan Jonsson ser ni längst till höger också.
Och 2019 så var det bland annat då Leksand som gjorde så här. August Berg, det var hans första mål i A-laget, så skickade han Leksand till SHL genom att slå ut Mora i ytterligare Dala-derby. Och samtidigt så var det John Dahlström och hans Oskarshamn som ju slog ut Timrå ur SHL och tog sig hela vägen upp, ledda av Björklövens sportchef. I den här arenan. I den här arenan. Och med fansen i den där buren där uppe. Som är, ja, det kan vara en annan diskussion. Men Mike, vi hyllar Timrå. Otroligt vilket lag det har varit. Vi har sagt det också samma om Björklöven. Men det var aldrig där i den här finalen. I första matchen var det det. Nej, men Björklöven var ju faktiskt absolut på topp för ungefär ett år sedan när man slog ner säsongen alltså, och var inte det här säsongen inte fått till. Blev trea. Okej, men någonstans de fick inte riktigt ihop den här gruppen. De fick inte till exakt vad de vill, och yttre omständigheterna med det som har hänt de senaste veckorna givetvis har inte varit till deras fördel. Timrå är det bättre laget. Timrå får tjäna platsen. Björklöven kan vara, jag vet inte, nöjda rätt, men de kan faktiskt vara, det var en okej säsong. Du, en grej bara där. Du har ju varit en del av ett lag och lämnat laget. Sett hur spelare har flytt liksom efter säsongen när man åker ur och liksom ett lag slås i spillror. Du ser Fredrik Andersson med tårar i ögonen när han säger det, att den här gruppen kommer aldrig att vara samman igen. Nej, och det är just det som är ju den otroligt häftig känsla att vara del av en idrottslag. Men också då den baksidan och varför man saknar just den där känslan att komma tillbaka till det. Och alla lag är ju lite olika. Men när man har ju de här olika karaktärerna tillsammans, det är klart att man kommer nära varandra. Man gör ju så otroligt mycket tillsammans och man lägger ut allt man har i form av emotionella delar och man kämpar och sliter och upp- och nedgångar. Det är klart att man får ju en relation till människor som man kommer inte se på samma sätt. Så jag förstår deras känslor. Det är därför idrottslagidrotten är ju så häftigt som vi får uppleva. Du ska bjuda på en topp tre nu, eller var det kokar ihop? Det spelar ingen roll. Det skulle kunna fungera både det kvällen eller säsongen. Jajamensan. Mike, topp tre. Kent Norberg. Man bygger ju laget, man har ju en plan, man jobbar efter det planet. Man ser till att man får ju sponsorer med, fansen med, spelarna med. Jo, Kent Nubbe Norberg, han ligger bakom den här lagbygge och nummer tre på listan ikväll. Nummer två, MVP. Grundserien, MVP. Slutspel, MVP. Jonathan Dahlén har gjort så mycket för Timrå IK. Man pratar om en spelare som är så otroligt viktig för en förening. Och ja, han har gjort detta. Han är inte gammal och ändå har varit med på så mycket. Imponerade Jonathan Dahlén. Nummer två på listan ikväll. Nummer ett. Föreningen Timrå IK. Det är ju givetvis styrelse, fans, spelare, ledare, ungdomsföreningen, juniorgruppen. Alla är med på en sån här resa. Jo, det är de här som vi tittar på just nu som får ju beröm. Det är de som får stå i spotlight och i tv. Men det är så mycket mer som ligger bakom idrottsföreningar och deras framgångar. Och det är klart att alla får inte stå i en hög på det sättet. Men det är ju faktiskt många fler än vad vi ser som har bidragit. Grattis Timrå IK, ni är bäst i Hockeyallsvenskan och numera spelar i SHL. Jag tänkte nu går hissen inte hela vägen upp när Dahlén var två, men du hade ju rundat av det bra på efterförsta platsen. Jag tänkte att tänker nu har hissen stannat här för Mark Elfen. Men ja, du summerade bra där med Timrå som blev etta. Ja, sista brandtal till er som sitter hemma. Alltså, vad folk har varit passionerade och levt kvar i hockeyn så som man inte får vara på plats. På något sätt tycker jag det har varit väldigt fint att se hur folk brinner lika mycket ändå. Ja, alltså, som inte får vara här. Jag håller med dig och den känsla som vi har fått uppleva har varit genuin rakt igenom trots att man kan inte vara i arenorna. Så det är ju häftigt. Mm. Ja, det är ett tag tills vi ses igen, men jag hoppas att ni har det bra och att vi ses igen till hösten igen och får se då. För Timrå i SHL, Hockeyallsvenskan i som blir för Björklöven. Tack för att ni var med oss den här säsongen. Ha det riktigt fint och stort grattis till Timrå till SHL-platsen. Dahlén i mål! 1-0 Timrå! Lång passning. Erikov återigen med en lång passning. Och så är det 2-0! Och det är 4 minuter knappt spelat. Kommer lukten. Bara försöka träffa dem. 28. Polär skadad. Eller vill vi inte att säsongen ska vara slut idag, då är det bara att gasa på. Dahlén
runt. Dahlén är på väg och det är 3-0. Det är så vackert! Walterholm gör mål! Albin Karlsson skjuter för 5-0. Kvalitet mot SHL. Jag skulle säga att man bara njuter. Timrå är klara för SHL. Timrå har besegrat Björklöven. Riktiga figo. Helt obeskrivet. Det är så underbart. Jag får fan nästan inte fram några ord. Det är helt underbart.